Talet 013 kan utvecklad form med potenser skrivas. Vad är det? 1213 kan skrivas i 1, multiplicerat 3 upphöjt till 3. Och därmed 2, multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Här med då. Och därmed 0, multiplicerat 3 upphöjt till 1. Och därmed 1, multiplicerat 3 upphöjt till 0. 10. Det var den. Skriv på liknande sätt. Okej? Okay? Så har vi 2, 2, 0, 2. Det här är A. Det är lite trångt. 3. Så har vi 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Och därmed 2 multiplicerar 3 upphöjt till 2. Och därmed 0 multiplicerar med 3 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerar med 3 upphöjt till 0 är 10. B. 214, 5. 5. Så har vi 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Och därmed 1 multiplicerar med 5 upphöjt till 1. Och därmed. Vad blir det nu då? 4 multiplicerar med 5 upphöjt till 0. 10. C. Kan vi göra här. 351, 8. 8. Störningsmoment. Är lika med. Så 3 multiplicerar med 8 upphöjt. Nej. 8 upphöjt till 2. Och därmed 5 multiplicerar med 8 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerar 8 upphöjt till 0. 10. Och sen vi har det där. Nu är det 1567. Basen 12. Så har vi 1 multiplicerar med 12 upphöjt till 3. Därför 0, 1, 2, 3. Ja, precis. Och därmed 5 multiplicerar med 12 upphöjt till 2. Och därmed 6 multiplicerar med 12 upphöjt till 1. Och därmed 7 multiplicerar med 12 upphöjt till 0. Och det ska vara basen. Jag kanske skriver här riktigt. 1 multiplicerar med 12 upphöjt till 3. Och därmed 5 multiplicerar med 12 upphöjt till 2. Och därmed 6 multiplicerar med 12 upphöjt till 1. Sen 7 multiplicerar med 12 upphöjt till 0. Och det här är 10.